I Sverige bor idag omkring 10 miljoner människor. 10 miljoner med olika behov. Vi ser, hör och rör oss olika. Vissa har till exempel svårt att tala, läsa, skriva eller är allergiska. Vi alla är helt enkelt olika. Vi på Myndigheten för delaktighet arbetar för att alla ska kunna delta i samhället och leva ett självständigt liv. Men på grund av hinder i samhället har inte alla samma möjlighet till det. När tillgängligheten brister hindrar det många från att genomföra utbildning eller få ett jobb. Även att besöka museer eller kaféer eller ta kollektivtrafik för att hälsa på nära och kära. I en tillgänglig miljö är skyltar välplacerade och har tydlig information. Nivåskillnader ska inte utgöra ett hinder för personer som har svårt att röra sig. Och alla anställda ska kunna använda telefoner, datorer och annan utrustning. Idag gör kommuner, regioner och myndigheter över 18 000 upphandlingar varje år till ett värde av drygt 700 miljarder kronor. Och de varor och tjänster som köps in för de här 700 miljarderna ska såklart kunna användas av så många som möjligt. Och genom att ställa krav på tillgänglighet i upphandling så underlättar ni för många människor att vara delaktiga i samhället. Vi på Upphandlingsmyndigheten ger stöd och vägledning i hur ni kan ställa krav på tillgänglighet i upphandling. Enligt de lagar som styr offentlig upphandling i Sverige är de upphandlande organisationerna skyldiga att ställa krav på tillgänglighet vid inköp av varor och tjänster så att alla kan använda dessa. Det här kravet gäller för större upphandlingar över de så kallade tröskelvärdena och när det som upphandlas ska användas av fysiska personer. Men det är inget som hindrar att ställa de här kraven även vid mindre upphandlingar under tröskelvärdena, så gör gärna det. Använd upphandling som ett verktyg för att göra en god affär samtidigt som ni bidrar till att skapa ett samhälle för alla. Och genom att redan från början tänka in allas olika förmågor och behov undviker vi också dyra särlösningar i efterhand. Det som är bra för personer med funktionsnedsättning är också bra för alla andra. Det kan vara till exempel lågt insteg på bussen, textning av film och tv eller automatiska dörröppnare. Att ställa krav på tillgänglighet i upphandling är en investering.